Hoven Droven, vilka är Hoven Droven? Ja, det är ett väsen som sveper runt i folkmusiksfären och spelar konstig hybrid av rock och folkmusik. Och det har vi gjort länge. Vi har släppt en handfull skivor, ska göra en ny snart. Ja, försöker väl sprida det till så många vi bara kan. Vi har haft förmånen att få åka runt i världen och göra det här nu flera år.